Och Karvan Ahmadi, debut i Superettan med Sirius. Hur var känslan att hoppa in? Jo, det var riktigt kul faktiskt. Skönt att få spela. Kändes bra också, så det var kul. Kändes som det var lite struligt där vid ditt byte. Du tog av dig och sen fick du sätta på dig igen. Och sen stod du och väntade och sen fick du äntligen hoppa in. Vad var det som hände egentligen? Ja, alltså det var ju väl lite taktiska grejer jag skulle få in, så det var inget speciellt. Hur var det att stå och vänta då när du ändå kände, du var ju på väg fram till och med till domaren där och skulle hoppa in och sen fick du vänta lite till? Nej, alltså det var sånt händer, så det var bara att ta det, fast det kändes bra att hoppa in ändå. Sen kom du in med bra fart och du fick någon lyckad dribbling direkt också. Hur tyckte du gick för dig under de här 10 minuterna? Ja, det gick bra tycker jag. Det kunde ha gjort något lite bättre, men helt okej. Okay. Var du nervös? Ja, lite grann. Ja, du är 17 år och tillhör väl i A-truppen? Ja, alltså jag tränar ju med inget kontrakt som är påskrivet än, så vi får se hur det blir. Du kan berätta lite om dig själv som spelare för dem som inte... Ja, jag spelar yttermittfält, gillar att utmana, ganska snabb. Det är nog det man kollar på mest. Vad tror du om framtiden här för dig i Sirius? Ja, jag hoppas på mer speltid, mer träning, så det ska bli kul. Till sist då, Sirius, vad tror du om er, får man säga, allsvenska nästa år? Vad tror du om det? Ja, alltså vårt lag, jag tycker var tillräckligt bra lag för att ta steget upp, så jag hoppas på allsvenska. Bra, tack! Tack!